Där. Och Wales Queen.
Kolla, man kan ju ramla ner här. Jag filmar en gång. Wow!
kommer reklam.
Oh my god, bro! Just don't bring that in the front. Come on, Då man kan ju ramla ner här. Lukas. Ramla ner you.
Han bara står och ser ut som han kissar på sig. Hypernerv och fysiska diafragma på några vibrationer. Han får stoppa in fejset här. Oh, my God.